Ja. Dresscode tvångströja, men jag kom för att röja. Vad ska man göra? Dresscode tvångströja, men jag kom för att röja. Men jag kom för att röja. Dresscode tvångströja, men jag kom för att röja. Men jag kom för att röja. Ja, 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 ja. Jag vet vad som är fel, ingenting alls, det är bara jag som är chef. Yeah, yeah, jag som är chef. Ingenting alls, det är bara jag som är chef. Jag vet vad som är fel, ingenting alls, det är bara jag som är chef. Det är bara jag som är chef, det är bara som det är. Ja. Ge mig ett A, ge mig ett C, ge mig ett A, ge mig ett B. Stå för vad det står för, gatan är med. Om Gud är med oss är Satan med er. Syster och bror, jag rappar dig. Som möts av batonger och pepparspray. Blatta jävel, de vill slå steril. Kalla korra hela kroppen när de åker förbi. Taktiken är att skrämma barnen. Som hundar och rälsar, de känner raven. Fast jag försöker vara vän med lagen. Spelar ingen roll, ändå omhändertagen. Låter bitter, måste slaget i skallen. För jag hör bara fågelkvitter. Förvirrad, men kunde de få åt mig micken och sprida extrema psykosåsikter. En mans kamp mot en tankes media. Är Tim Boren och som kan besegras av Mian alliansen i samma veva. Och fascister som jobbar efter samma tema. Vadå paragrafen och lagbok? Vi mäter upp deras vapen med slagord. Därför alla de Sverige inte tar emot. Tablet sen till Sverige på integration. Jag vet vad som är fel, ingenting alls, det är bara jag som är chef. Yeah, yeah, jag som är chef. Ingenting alls, det är bara jag som är chef. Ey, jag vet vad som är fel, ingenting alls, det är bara jag som är chef. Yeah, yeah, vad som är fel, ingenting alls, det är bara jag som är chef. Det är helt normalt, det är bara jag som inte är formbar. Helt normalt, det är bara jag som inte är formbar. Det är helt normalt, det är bara jag som inte är formbar. Helt normalt, det är helt normalt. En nu eller aldrig typ av urballning. På gränsen till psykbryt och tjurskallig. Med något i bokhyllan, något i skivspelaren. Något i samlaren, något i fildelaren. Framgång, vad betyder det? Utgick från det var pengar som styrde det. Eller är det kanske att kritiker rosar tjejer i publiken som hivar upp trosan? Inget är det där som lockar. Det måste betyda att det här kommer floppa. Och det skiter vi i, låt det hälsa fuck you till musikindustrin. Är det här grime, skit i vad jag kör. Max B, MC, jag är vit, marodör. Krigare tror ni jag viker mig för kritik. Att jag behöver det lite, jag hör, jag är en yrkesman. Ingen klipper i texter, delar på mitt, lägger mitt på direkten. Ingen fuskproducent, fix med effekter. Ett tips, lite övning så sitter det bättre. Och det är så vi gör det. Om vi säger det står vi för det. Om vi säger det så ni hör det. Kör med öppna kort, men vad får vi för det? Jag vet vad som är fel, ingenting alls, det är bara jag som är chef. Yeah, yeah, jag som är chef. Ingenting alls, det är bara jag som är chef. Jag vet vad som är fel, ingenting alls, det är bara jag som är chef. Yeah, yeah, vad som är fel, ingenting alls, det är bara jag som är chef. Det är helt normalt, det är bara jag som inte är formbar. Helt normalt, det är bara jag som inte är formbar. Det är helt normalt, det är bara jag som inte är formbar. Helt normalt, det är helt normalt. Nonny Hop Louis, so, Special Perkele Ben, ja, Max PZ, Elvis, All Out, vad händer i rock? Ja! Yeah. Hey.